lektion nummer, vad blir det nu då? Nummer 6 måste det här vara. Och idag tänkte jag att vi skulle köra 2 stycken ackord som passar till de låtarna som du lärde dig på förra lektionen. Lektion nummer 5. Det var ju den här. Som du märkte så jag hoppar över det här med stämning. Det får du gå till den tidigare lektion. Men vi kan ta bara en snabb. Låter det väldigt olika så får du gå tillbaka till den tidigare lektionen. Okej. Förra lektionen. C, D, E. Och så D. 4 gånger. Och C. 2 gånger. Eller hur? Så. Nu ska vi sätta ackord till det där. Och då tar vi, ackord är ju när man tar flera toner samtidigt. Så om du tar de 3 spelfingrarna på höger hand, sätter dem på de 3 nedersta och spelar dem samtidigt. Då har du ett annat ord för ackord är treklang, som jag tycker är ett bra ord. Treklang, 3 toner som klingar samtidigt. Du har ju lösa G-strängen, du har lösa B-strängen och du har lösa E-strängen. Och samtidigt så blir det en treklang. Om du sätter ner första fingret på vänsterhandens spelfingrar. 1, 2, 3, 4. Första fingret på B-strängens första band. Och spelar de här 3 nedersta strängarna samtidigt. Då gäller det att pekfingret kommer väldigt rakt uppifrån. Så att lös G-sträng och så tonen C och så lös E-sträng. De 3 hörs samtidigt. Då har du ett C-ackord. Okej. Sen sätter du lillfingret, 4:e fingret på vänsterhandens spelfingrar. På E-strängens 3:e band. Och 3:e fingret, ringfingret, på B-strängens 3:e band. Då får du lös G-sträng. 3:e bandet på B-strängen och 3:e bandet på E-strängen. Tonerna G, D. Då får du en treklang. Du spelar dem samtidigt. Så då har du alltså en C-treklang. G, C, E. Och en G-treklang. G, D, G. Nu ska vi använda de här treklangerna på det viset att jag spelar melodin som du lärde dig på förra lektionen och du spelar ackorden. Så jag spelar alltså melodin
som går så här. Och du ska spela ackorden. Och då måste du ju veta när du ska spela ackorden. Så jag spelar melodin och så räknar jag taktslag. Alltså de här 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lyssna nu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Slut. Och ackorden blir då det är C-ackordet med första fingret på B-strängens första band och G-ackordet med tredje och fjärde fingret tredje fingret på B-strängens tredje band och fjärde fingret på E-strängens tredje band. Det här C-ackord och ett G-ackord. Och då blir det 1, 2, 3, 4. C, C, 2, 3, 4. G, 2, 3, 4. C, 2, 3, 4. C, 2, 3, 4. C, 2, 3, 4. G, 2, 3, 4. C, 2, 3, 4. C, C, 2, 3, 4. G, 2, 3, 4. C, 2, 3, 4. Okej. Nu kan du stänga av mig och öva på att byta mellan de där två ackorden. Sådär. Nu har du övat. Och då ska vi spela. Då spelar jag melodi och du spelar ackord. Är du med? 1, 2, 3, 4. C. G. C. C, C igen, G, och C. Bra. Då tar vi det på riktigt. Då gör jag lite mer. Är ni med? Nummer två, det var ju den här. E, D, C. E, D, C. C, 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 C. D, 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 D. E, D, C. Och ackorden till den. Samma ackord, men så här. C, G, C.
C, C, G, C, G, C. Om jag spelar melodin och räknar taktslag så förstår du. En, två, tre, fyra. Nej, hur fan det? Nej. Hur tänkte jag nu? Jo, en, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två. Det här blir svårt. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, och två. Så C, G, C, C, G, C, C, G, C, G, C, C, G, C, C, G, C, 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 G, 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 C, G, C. Okej, den byter alltså snabbare. Så nu kan du stänga av mig och så övar du på C, G, C, C, G, C, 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 G, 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 C, G, C. Har du övat så kan vi köra den här på riktigt. Och då spelar du ackord och jag spelar melodi plus lite till. Är du med? En, två. Då tar vi låt nummer tre, som var den här. Björnen sover. Eller gubben Noak. Okej, då har du samma ackord, men nu kommer de i den här ordningen. C, G, C och G och C, C, G, G. Om man spelar melodin och räknar taktslag så blir det 1, 2, 3, 4. 1, nej. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4,
med ackord så blir det en. Nej, jag måste räkna. En, två, tre, fyra. Två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. Kan du stänga av mig igen då och öva på det. Du kan ju sjunga låten eller sjunga tonnamnen. Texten är inte så viktig nu, utan nu är det ju melodi och ackord. Nu tar vi den på riktigt. Björnen sover med C-ackord och G-ackord. Är du med? 1, 2, 3, Märkte du att jag spelade fel? Nej. Lyssna igen får du höra. Jag var ute och cyklade lite grann där. Men ser du hur det går? Första fingret på B-strängens första band. Och så lös G-sträng och lös E-sträng. Pekfingret måste komma rakt uppifrån så att det inte stör de andra strängarna. Och G-ackord, lillfingret på E-strängens tredje band, ringfingret på B-strängens tredje band och lös G-sträng. Så. Vi tar björnen sover en gång till. Se om jag kan spela rätt. Det blir sista vi gör. En, två, tre, fyra. Thank you.
ganska snyggt. Eller hur? Okej. Då säger vi tack för idag. Så ses vi på nästa lektion.